Okej, välkommen. Det här är en video som visar hur man sätter upp spelet Äventyrsspelet Flux när man ska spela det. Jag har lagt upp spelplanen här. Jag har lagt ut alla högarna med äventyrskort på det här viset. Och de är blandade och fina. Jag har lagt dem bredvid respektive område så att korten ligger bredvid kullarna. Det blir lite lättare att hålla reda på. Jag har lagt ut alla uppdragskort så att de ligger nära den speciella plats som de utgår ifrån. Så här till exempel de grejerna som utgår från soldatskolan, ligger bredvid soldatskolan. Här har vi magiska föremål, föremål och besvärjelser, också blandade och fina. Vi är därmed nästan redo att starta. Alla spelare får välja en karaktär. Det finns i grundspelet 6 stycken karaktärsblad. Vi ska se, det ligger den bakom här också som gömmer sig en jägare. Det finns en fram- och en baksida. Den vanliga riddaren och så finns det en novisriddare som kan vara lite bättre för de yngre spelarna för att de blir inte lika hårt drabbade av den onda trollkarlens kraft. Så väljer man kanske en riddare som är med och spelar och en magiker tar vi den här gången. Sådär. Man behöver en penna. Får man hitta på ett namn för äventyrer så den heter någonting coolt. Man hittar på ett namn för gruppen, äventyrernas grupp tillsammans. För de kan ju bli lite roligare att spela om man känner att man har en grupp tillsammans. Och spelarens namn och vilket datum man spelar. Fyller varje spelare i. Sen är man nästan klar. Vi ska ge tärningar, fluxkristaller, kroppspoäng och magipoäng till varje karaktär också. Här har vi loddan och varje karaktär har då sin egen färg på tärningar så vi plockar fram den. Ni behöver inte se när jag plockar bland de här så jag kommer pausa inspelningen sen. Magipoäng är lila. Kroppspoäng är röda. Fluxkristaller är gula. Man får 2 stycken när man startar spelet. De här är också fluxkristaller. De är värda 5 för den som vill veta. Varje spelare får också sin figur. Det här är jägaren. Den är inte med och spelar, men här har vi krigaren till exempel. Som är med. Riddaren var ju som var med. Du kanske har såna här spelfigurer istället. Här är riddaren. Då tar man dem istället då och spelar med. Sätter upp dem i hembyn. Där startar ju spelarna. Eller äventyrarna. Sen är man nästan klar. Vi kan se att magikern börjar spelet med en besvärjelse. Ska dra 3 stycken och välja en. Jag kommer ha förberett här att magikern kommer välja tankestöt. En sorts avståndsvapen. Och sen så får man också välja ett uppdrag som utgår från hembyn här. Och då kan man fundera över redan från början vart vill man gå. Och magikern kommer vilja gå till staden för att lära sig lite besvärjelser eller träna på besvärjelser. Det är uppdraget som magikern tar medan riddaren förmodligen vill gå till soldatskolan för att träna tvåhandsvapen eller någonting. Så, sen är man redo att starta. Jag lägger ut tärningar och fluxkristaller och kropps- och magipoäng senare. I nästa video ska vi se hur en dag fungerar, en runda i spelet. Vi ses där, hej!